Okej, det här har vi en telefon som är aningen böjd. Vi ska nu testa att böja tillbaka den och se om den startar efter denna lite lätt brutala behandling. Om batteriet går tillbaka. Nej! Den är lite svart men och lite krackelerad, men den funkar. Okej. Försök att förstöra en Huawei mobil 2. Åh, det där knastrade. Det var det bara plast alltså. Det höll ju som en liten. Ja, nu får du någonting kort. Gör du det? Åh, okej, och bryt tillbaka. Oh shit. Nej, aldrig. Aldrig. Fast en gång till. Ta ett andra hållet. Så det blir det igång. Arbeta åt det. Så tillbaka. Jag vill bara se en profilbild. Aldrig helvete att den funkar nu. Ja, sätt i, bryt tillbaka, sätt i batteriet. Displayen sprack. Härligt. Till slut. Ytterdisplayen. Åh. Den kan funka. Nej, jag tror fan. Det finns hopp. Fan, inte nu. Det är Huawei. Eller Huawei, fan du talar om. Huawei. Huawei. Fan, får kraft i batteriet. Bara få kontakt med bläcket så ska det funka. Kanske. Nu ska vi se då. Jag tror får inte ha kontakten. Nej, jag tror det är det som är fel. Jag tror det är som är fel. Nej, men alltså, jag tror faktiskt att den kommer att starta. På något jävla dumt sätt så tror jag det. Om vi startar. Nu är det så sitt batteri där. Fan. Jag måste trycka lite ännu. Jag har en kont som ligger iväg. Det där behövs extra reservdelar. Nu har vi lättat vikten lite grann också. Nu kanske han har kontakt. Tror du det? Nej, men vi kan prova. Nej! Nej, vi har dödat det! Okej, och nu förstör vi den helt då. Den får inte igång igen. Det där är köp ett par till med ett korthus. Nog för att Huawei inte är särskilt dyra mobiltelefoner med ett till korthus. Kan vi få en mobil i två delar då? Jajamän, där har vi det felet. Jag har hittat felet. There's your problem. Here's your sign. Okej, okay, så jag tror inte. Nej.